Реально, для фиксера. Ладно, я торок сам. Буду боря. Spelar du med så åker du ut på tiden. Okej. Han har ju druckit så ut i alla fall. Vad är du ute med handen till då? Vill du ha brott? Går det bra? Ja, oskyddad, lättkryddad eller stark korv. Kom igen nu, käka upp den när vi får t-shirten. Jag äter inte bröd. Vänta. På vilket sätt var han? För att han mådde dåligt, han låg ner här utanför. Ja, men han gick ju då, han tog ju världens stackaste korv och blev däckad. Det tar ungefär 20-30 minuter, sen återhämtar man inte. Folk som lägger sig i och inte vet vad det handlar om, de ska börja, hur säger man, ringa ambulans, polis, och de ringer hela skiten, och det är lite överdrivet. Ja, men vi vet inte om de har druckit den som sitter. Nej, precis, men därför får man... Jag försökte säga det till dem. Förklara till mig i korven. Ja, du, världens stackaste korv, den däckar ju folk. Den är... bra. Man nycklar till efter, jag lovar. Ja, men det är bra. Tack. Lättkryddad, okryddad eller stark korv? Eller världens stackaste? Ja. Han har druckit. Han har druckit.